Välkommen till V-Parts Garage. Fredrik heter jag. Idag tänkte jag visa hur man byter stereoenhet på vår V70 från 06. Samma gäller då på både S60 05-09 och XC70 05-07. Vi byter ut den här originalstereon till en dubbeldin-stereo. Och förutom då en touchskärm så får du då även större möjligheter att justera ljudet precis som du vill ha. Och även då möjligheten att ansluta din telefon via Bluetooth. Och även utgångarna på baksidan av stereon för att då eventuellt koppla in ett externt slutsteg för till exempel baslåda då. Och då börjar man med att ta bort då den här kåpan som sitter för växelspaken. Skjuta in då ett demonteringskit här i ändarna och försiktigt bryter upp själva kåpan då. Fungerar precis på samma sätt på bilar med automatväxellåda. Däremot så blir det lite trängre, lite mindre utrymme för de bilarna då. Och när den kåpan är borta så kommer du åt de här 2 stycken torkskruvarna som sitter i nederkant av panelen då. Så vi skruvar bort dem. Sådär. Och då tar man då försiktigt tag i hela enheten i bakkant här då. Och böjer ut den. Så. Då har vi då lite olika kontakter här, bland annat då till stereoenheten, AC:n och radion då. Sen har just den här bilmodellen så har ju ett externt slutsteg monterat under passagerarstolen fram då. Och då behöver vi också då rycka ut den här kabeln för just det steget då. Och så kontaktstycket för stereon och den för radion. Och viktigt nu då innan man tar bort kabeln för AC-enheten är att man ser till att minuspolen är bortkopplad från batteriet. Och det är för att undvika eventuella felkoder som vanligtvis brukar kunna dyka upp då efter att man har tagit bort kontakten till AC-enheten. Felkod på airbagen brukar det komma upp. Och så sista kontaktstycket då, det är till 12 voltsuttaget. Sen tar vi bort den här till våran arbetsbänk. Då har vi hela enheten på bordet och då ska vi plocka isär den då för att då få ut själva stereon från den här enheten. Så då börjar vi med att skruva bort de här skruvarna som sitter på baksidan. Och då är det ju Torx 25. Och så sitter det 3 stycken mindre skruvar här i ovankant. Och då kan man då med ett demonteringskit försiktigt bända loss den här ramen då. Så. Och då har vi då stereoenheten och AC-enheten som måste försiktigt böjas ut då för att kunna göra plats åt den nya stereon då. Så AC:n först. Och då har vi då små hakar och clips då för att få ut själva enheten då från den här kåpan. Och då tar man försiktigt demonteringskittet. Så, och då har vi då stereoenheten ute från kåpan. Tyvärr då så har den ramen som medföljer i vårat kit inte ett hål då för själva telefonen. Så för att demontera själva telefonenheten från den här så har du då clips på vardera sida, stora plastklips, och de trycker man då enkelt in och trycker ut telefonen. Då ska vi se till att montera den nya stereon och sätta tillbaka då AC-enheten för att sedan montera hela enheten i bilen. Så, då har vi den nya stereon från GAS här som vi ska montera. Och för den ramen som vi ska montera i själva den stora enheten så behöver vi inte ha den ramen som följer med stereon. Så den tar vi bort. Så, och för den här nya ramen så kommer vi inte behöva den här metallramen som kommer med stereon. Så den tar vi också bort. Håller man enkelt ut de här små hullingarna och så glider man av den bara. Så den nya stereon går in bakifrån. Och skruva i skruvarna som medföljer kittet. Så, och då tar vi då och fixerar själva ramen i stereon då. Då använder vi de medföljande skruvarna. Så då sätter vi igång med att återmontera allting då. För att sen stoppa in den i bilen igen. Då börjar vi med stereoenheten. Och då har du då clips på sidan, precis som originalet. Se till att de hamnar i rätt läge. Och sen då själva AC-enheten. Sådär, och då kan vi avsluta med ramen då.
Och då får man trycka upp den lite grann samtidigt för att de ska åka in i rätt läge då. Och då kan vi skruva i skruvarna från baksidan då. Och då har vi de två lite större torkskruvarna här. Och på ovankanten då så har vi de tre lite mindre torkskruvarna. Då är hela enheten återmonterad och stereon sitter åt rätt håll. Så nu är det dags att koppla in den i bilen. Sådär, då är vi tillbaka i bilen och då ska vi sätta igång med själva monteringen utav stereon. Och i det här fallet så är det en del kontakter som inte ser likadana ut och i kittet som vi har här då så ingår ju kabeladapterna för att få ut rätt signal och ström och så vidare. Så vi börjar med antennadaptern och antennkabeln från bilen är då den här. Och då är det ganska enkelt att bara trycka in den här i rätt spår. Och efter det så har vi då ström och signalkabel därifrån. Och i och med att det här är då ett aktivt system, alltså ett system som har ett externt slutsteg original i bilen, så behöver man inte den andra adapterkabeln som följer med i kittet. Utan då använder man istället den här RCA-kontakten. Och den kopplar du in i den kabeln som får plats. Den ena har 6 stift och den andra har 8 stift. Och i det här fallet så är det den gråa. Och då kopplar du in den. Och de här tillhörande går ju in i bak i stereon då. Så då har vi alla kablar uppdaterade. Och då kopplar vi in kablarna som ska in i stereon först. Och här är då kablarna för de som följer med själva stereon. Där du kan till exempel då välja att koppla in en backkamera eller liknande då. Och den går då in på bara ett ställe. Antennen går ju bara in på ett ställe. Och glöm inte att koppla in sladden för mikrofonen. För vill du kunna utnyttja då bilens eller stereons handsfree-funktion så behöver du då mikrofon kopplad. Och den har vi ju dragit färdigt här. Så den ska in i det stiftet eller den porten det står mick på då. Sen i och med att det här är då ett aktivt system med ett externt slutstereo original då, så ska de kablarna in bak i stereon här. Och då har du ju då en liten blå kabelstump här som sticker ut från RCA-adaptern. Och det är då en signalkabel som kan kopplas på den som heter remote då, till exempel från stereon. Sådär, och då ska man då koppla ihop de här kablarna då för att få bra kontakt använder vi en sån här liten skarvhylsa då. Och de här kablarna var ju som sagt lite korta så vi tar och kopplar in det sista vi gör när vi börjar närma oss med stereon då. Och nu kan det även vara ett jättebra tillfälle att föredra kablar till exempel ett externt slutsteg om du skulle vilja driva en baslåda i framtiden. Så de kablarna har vi också dragit och passa på att koppla in dem också. Och då kan du då stoppa tillbaks kontakten för AC-enheten och även då för 12-voltsuttaget. Och då även den här korta jävla kabeln till RCA-adaptern. Och när allting är inkopplat då kan du försiktigt vika in stereon igen, eller hela enheten. Försöka trixa dig förbi både växelspak och alla kablar i bakänden då. Och då är det bara att skruva in de här två skruvarna i nere i kanten. Och så tillbaks med själva kåpan då för växelspaken. Och sen försiktigt lirka ner och trycka till. Sådär, då är monteringen färdig. Och då är det bara att gå tillbaks och sätta på minusspolen igen. Oh. Sådär. Så monterar du huvudenhet på V70 05-07. Och det här paketet köper du såklart på vparts.se.
Och skriv gärna i kommentarerna nedanför om du vill att vi gör ett ljudklipp om någonting annat rörande Volvo. Annars glöm inte att prenumerera på kanalen, så hörs vi nästa gång.